Välkommen till Västerålen och vår nya kamp. Här erbjuder vi ett boende av absoluta toppklass. Precis vid vattenkanten av vackra Jörnfjorden ligger våra stugor som är anpassade för 4-8 personer. Stugorna har en modern inredning, välutrustat kök och enkelsängar i varje rum. Ute på en grundtopp och kanten mot djupt vatten. Såg lite intressanta lodningar när vi körde över. Då dröjde det fan inte länge innan det small alltså. Så. Kort och fet. Kämpar på skitbra här på grundtopparna när de smäller på hårt. De är riktigt, riktigt roliga de här torskarna när man tar dem på grundt vatten. Hoppas vi bara att vi kan hitta en ännu större som bjuder upp till mer dans. Åh ja. Ah, bra. Oj, oj, oj. Den här tar ju fan lina ju. Är det här en torsk så tror jag den är bra alltså. Tog fan lite lina i början. Oj, där igen. Åh. Oh. Ta lina igen. Vad i hela friden? Jag tror det. Fan vad kul. Riktigt bra hugg där nere. Strax ovanför botten. Nu ser vi, nu kommer den. Oj jävlar, den var jävla tjock och grann. Shit. Den var fin. Då ska de fan med synas. Ja, fan vad härligt. Den var odelig. Härligt. Den var fan inte att leka med. Shit. Riktigt granntorsk. Vad lång det var. Ja, fan vad kul. Nej, riktigt, riktigt grannfisk. Den här väger ju lätt 15 alltså. Lätt. Torsk på torsk. En av favoritjiggarna här uppe helt klart. Crazy Daisy 400 gram. I det här fallet riggat med en enkelkrok och curly tail. Underskattad på torsk. Här har vi 6 utrymningsbåtar av absoluta toppklass för fisket här i Nordnorge. Båtarna är utrustade med kraftiga utombordsmotorer, ekolod, GPS och VHF-radio. VHF-radion är extra viktig för oss där ute, både ur säkerhetssynpunkt men även för kommunikationen. Där delar vi med oss av fångstrapporter under dagen och hjälper varandra till ett lyckat fiske. Ovanför bryggan har vi även en rensplats med rinnande vatten och rostfria bänkar. I anslutning till rensplatsen har vi ett frysrum där man förvarar fisken. Och i samma lokal förvarar vi även våra fiskeoveraller mellan fiskepassen. Här finns möjligheten att köpa jiggar, pilkar, krokar och tillbehör för allt tänkbart fiske här i Västerålen. Här kan du också hyra din flytoverall och fiskeutrustning för hela veckan. Tredje snabba fisken här nu, bara på några minuters fiske. Står trycket sjukt tätt på botten, men när man kommer ner med jiggen strax ovanför och håller den stilla så är det inte mycket tvekan. En torsk på en typ 5 kilo som slukar en 400 grams Crazy Daisy som om det vore ett popcorn. Där har satt den. Åh, den här är... Dubbel. Den här känns fin alltså. Riktigt tung. Ja, dubbelhugg fick vi. Ja, jävlar, den här tar lina alltså. Det här är en riktigt, riktigt fin torsk. Shit alltså. Det här är inte vanligt när torsken tar lina alltså.
Nej. På det här sättet. Har du också samma eller? Ja, nästan alltså, det är starkt som fan. Shit. Riktigt bra tyngd alltså. Den här är jag spänd att se nu. Ja, det här är fan. Oh. Tung fisk alltså. Farlig knyckt. Hur går det för dig, Marcus? Jo då. Det går bra. Ska vi se vad det är som sitter här i andra änden av linan. Alltså det är riktigt tungt. Ja, det här är fan tungt också alltså. Solid tugg precis vid ovanför botten. Bjöd på en 15 meter rusning. En bit iväg från båten faktiskt. Man gjorde ändå de här klassiska torskrullningarna. Se, nu är det nog bara några meter kvar här. Kan vi se? Ja, det här är en fin torsk. Hur stor tror du den är? Ha? Hur stor tror du den är? Jag har svårt att säga, men... Det här är ju en fisk i nästan 20-kilosklassen alltså. Ja, så det är så? Ja, ja, den här är fin. Den väger i alla fall 15. Ja. Beror på hur tung den är nu alltså. Sån! Ja, där ja! Den var riktigt grann alltså. En till, 15-16 kilo. Fy fan vad snyggt. Återigen, torsk på torsk. Samma Crazy Daisy med curly tail. En av favoriterna. Speciellt när torsken är lite trög. Står nära botten så brukar den curly tailen funka riktigt, riktigt bra. Torsksläggen! Bara smackade till rakt i ansiktet. Ja, riktigt schysst dubbelhugg alltså. Ja, det var riktigt gutt. Vi la om driften. Gick upp, gick lite utanför samma topp och lite djupare vatten. Vi hittade betesfisken direkt och såg några feta ekon i frivattnet. Och när han bara ner så smackade i ett skönt dubbelhugg. Ja, en riktigt härligt dubbelhugg. Får vi se tillbaka de här så ser vi om det finns några fler. Jajamän. Fisket i Vesteralen ger stora möjligheter för ett blandat och fartfullt fiske. På friliggande grundflak och i ränderna kring grundtopparna finner vi ofta hälleflundror. Vi finner också hälleflundrorna i flera av de strömsatta sunden i området. På topparna, på relativt grunt vatten, finner vi ofta grovtorsk som bjuder upp till fantastisk dans. Vi finner även torsken på djupkanterna i närheten av betesfisken. Speciellt sommartid huserar även en och annan storsej på dessa kanter. På de skarpa djupkanterna i Eidfjorden är uer en vanligt förekommande fångst. I de strömsatta sunden samt i Jörnfjorden så lurar tätprickiga rödspättor och sandskäddor på sandbottnarna. Så här i Vesterålen finns alla förutsättningar för ett fantastiskt fiske, oavsett om du är en glad amatör eller en inbiten sportfiskare.
båten, äntligen. Stod och gigga här i, på kanten mot ett grund. Och hade precis vevat till ett par vevtag. När jiggen bara försvann, ett slackhugg. Känns som en riktigt bra skick. Åh jävlar, vilket gott hugg. Är det där man går och väntar på alltså? Ja, snabba dig, den är på väg upp. Okej. Okay. Jag skojar bara. Jävlar vad gött. Så jävla gött. Det är så skönt. Ja, det är Erik. Åh. Ja, det är bra gubb. Jag tror inte den här är särskilt liten alltså, om jag ska vara ärlig. Nej. Jävlar vad den kämpar. Jävlar vad den går. Ja, den är inte klar än på ett tag. Nej du. Ja, vilket jävla gott hugg alltså. Ja. Shit vad gött. Åh, den är så stark! Jävlar vad den kör alltså! Så jävla fint! Där kommer den! Ja, den är riktigt fin! Ta i tassen och så släpper jag av lite på bron. Fan, fint! Åh, härligt! Jävlar vilken fighter. Shit vad roligt. De är kraftfulla. Ja. Fan vad fint. Så jävla gött. Satten. Härligt. Så tar vi in den. Fisk. Ja, riktigt grann fisk. Ja, flundran klippte då en 400 grams Crazy Daisy i en helt ny färg för oss. En självlysande torskvariant som heter Glow Gadus. Och flundran kom rätt underifrån och klippte hela vägen upp. Över jiggen och totalsvalde den helt enkelt. Blev krokad på stingen och ja, hade inte mycket chans när den väl satt krokad där. Så. Riktigt kul. Fan vad bra. Med dagens första flundra, en fantastiskt vacker marmorerad 121 cm som tog på en 400 grams Crazy Daisy i den nya färgen. Bjöd på en sjukt intensiv kamp med långa rusningar, härliga huvudskakningar och en jäkla batalj helt enkelt. Nu ska vi direkt efter en fotografering ta och märka fisken. Som ett frivilligt projekt i Havforskningsinstitutet. Och se om vi kan återfånga henne och se vart fisken har vandrat och lite tillväxt och sådär. Det har vi gjort nu under många års tid här uppe med ganska många återfångster. Som givit oss mycket information om hälleflundran. Då ska vi märka henne och tar vi en nål med en liten märksticka. Kör vi in den strax under huden och vrider runt så sitter nålen vackert där. 10633 heter numera den här flundran. Sådär. Simmar hon iväg där, vacker. Shit vad roligt. Skön fight, första flundran för dagen och en riktigt, riktigt grantisk. Nu tar vi en till. Sjukt kul. Naturen här i Vesterålen är slående vacker med höga berg och kristallklart vatten. Kring kampen seglar ofta havsörnar i skyn och på Eidsfjorden är späckhuggare ett vanligt förekommande inslag på sommaren. Ja, nu har vi då en flundra som har nypt betesfisken här. Nu ska vi bara låta den svälja. Nu ser jag att den sticker iväg. Jag har gått ner med flötet så nu vevar vi till och ser om vi inte kan sätta till krok.
Där satt den, yes! Nu har vi dagens andra flundra. Bort med spöet här, Marcus, pepa till. Tog fasen inte lång tid i andra drifterna, nu är det huggperiod. Ja. Sätter du på kvejtekroken på den här sidan? Yes. Fisken har fortfarande inte släppt botten. Den har lika mycket lina ute som när vi krokade den rakt under båten. Vilket gör. Det är ett bra tecken på en lite bättre fisk. De brukar inte släppa botten direkt. Och den är lite lugn också. Så fort jag får upp den från botten så börjar de så där knycka med huvudet och så vill den gå ner igen. Och bara låta den in. Ja, fisk. Riktigt bra fisk. Fy fan vad roligt alltså. Fy fan vad härligt. När det är huggperiod på flundra så blir man fan med trött i kroppen alltså. Nej, vänd lite nu igen. Vänd lite. Alltså det finns ingen fisk i Skandinavien som har så här mycket kraft som en hälleflundra. Alltså. Det är helt makalöst. Yes! Åh, vad gött! Fan, vad fint! Härligt! En 40 kilos, typ. Åh, vad gött! Fan, vad gött! Jävlar, vad kul! Jävlar, vad gött! Jävla fight. Härligt! Då har vi märkt fisken och mätt den till hela 142 cm lång. En fantastiskt rolig fisk, grym fight. Men den här fisken är både allt för stor och allt för tung för att lyfta in utan att skada den. Så jag tycker vi gör som så att jag hoppar i med torrdräkten. Gör fisken sällskap i sitt rätta element innan vi gör en återutsättning. Så vi syns i vattnet. Fy fan vad en skön känsla, vad roligt. Ja, härligt. Så. Då tycker jag att vi tar och släpper henne, då ska jag släppa på tampen. Släpper vi tampen. Ligger flundran här helt utan någonting. Så får hon simma när hon vill. Hej då! Det är en jävla häftig känsla. Och torr och lycklig så kan man kliva upp ur havet efter ett dopp med en riktigt fin flundra. Yes! Där satt den! Där satt den! Ja, nu är man bra mör i kroppen. Två snabba flundrar. Två riktigt härliga fighter. Och ja, det verkar vara riktigt bra nu. Vänster hand framför. Tryck upp den. Veva bara tills det är tungt. Veva bara.
Veva, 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 veva. Lyft, luta dig inåt. Så, där sitter den. Där sitter den, ja. Härligt. Håll emot. Håll spänt hela tiden, ingen stress. Då drillar vi flundra här i båten igen. Yes. Håll fast på den. Vill den sticka så där så försök inte lyft spöt då. Håll bara emot och låt den simma. Ja, det är bra. Får du jobba lite? Hur känns det? Det känns så jävla gott. Det är så fruktansvärt. Dagens tredje kontakt här på tre drifter faktiskt. Det har inte varit långt mellan huggen och det verkar vara bra snittstorlek på flundrarna också. Jag tror inte den här är jätteliten heller. Nej. Jag ser. Ja, det är så underbart. Det här är så jävla gott. Nu går den ner. Det är fan vad djupt. Det är fan vad djupt det är. Jag måste komma in lite här bara. Ja. Den kör ju helt slut nu. Där nere har vi någonting. Jag ser det. Lite mindre, men raggar det. Åh, där var den. Grattis. Tack så fan. Åh, vad gött. Fan, vad härligt. Åh. Helt slut. För fan, nu gör du på en riktigt bra dans alltså. Snygg flundra, grattis. Tack så mycket. Vad tog du på? Metad sig. Ja. Så fruktansvärt trött nu. Du är det alltså? Ja. Hur ska du då klara en stor om du väl smäller? Ja, precis. Den här är väl en meter kanske. Vi kan ta och mäta den, ska vi se. Ja, det var en bra fight. 105,5. 105,5. Ja. Härligt. Så. Ja, Marcus. Som ja. Du säkert vet, hälleflundran är en helt fantastisk matfisk. Och den här tycker jag är en lämplig storlek för att spara. Så vad säger du? Ska vi ta och brassa ihop lite gott käk på den här ikväll? Absolut, det tycker jag. Då tar vi den.